inlägg. Bollen landar hos Gustafsson. Frick. Och här är Lundevall! Och då är det 3-1 Elfsborg. Och det var en riktigt rörig situation där Falkenberg inte får bort bollen. Och den landar till slut hos Simon Lundevall som med kraft kan göra 3-1. Och då skapar man sig återigen avstånd då till Falkenberg i matchen. Det är Gustafsson som ligger bakom det här anfallet. Sen blir det lite rörigt här inne där Frick är på den. Och så missar Falkenberg att rensa. Och då kan Lundevall trycka in den bollen förbi Hampus Nilsson.